Nyligen har Socialdemokraterna och Centerpartiet presenterat sina skuggbudgetar där de presenterar flera förslag som de tänker att satsa på mer. Men hur finansieras dessa satsningar? Idag har jag med mig Dick Eriksson som kommer att berätta lite mer för oss vad, hur de tänker helt enkelt finansiera det här. Välkommen! Tackar, tackar! Och, om vi går över direkt till Socialdemokraterna. De vill till exempel höja barnbidraget. Hur ska det här finansieras? Ja, nej, men det är intressant som du säger att både Centern och Socialdemokraterna presenterar ju de positiva sidorna av sina budgetförslag då, som ska ställas mot regeringens här i riksdagen i december. Och då nämnde de till exempel barnbidraget. Men om man tittar det finstilta så är det inte en permanent höjning utan det är under 3 månader. Mm. Sänks barnbidraget igen. Så då kostar det inte så mycket. Nej, och det har de inte nämnt. Nej, precis. Nej. För då har man fått säga att man höjer barnbidraget. Mm. Sen inom parentes och i liten stil så är det, men vi sänker de 3 månader. Och sånt där måste man ha koll på när man tittar på partiernas budget. Att det finns mycket latchande med siffror, måste man säga. Mm. Men den största åtgärden för att finansiera sina olika satsningar för Socialdemokraterna är att man pausar en skattesänkning för höginkomsttagare. Och det kallas indexuppräkning. Det betyder att riksdagen behöver inte fatta beslut varje år om att justera för inflationen. Men nu har då Socialdemokraterna gått in i sitt eget beslut om att indexera skatteskalan och stoppat en skattesänkning för höginkomsttagare. Och det ger 12-13 miljarder kronor då för dem. Men kommer det påverka höginkomsttagarna ganska mycket? Ja, nu kommer inte den att gå igenom. Nej, utan skulle det påverka, skulle vara frågan. Ja. Ja, precis. Jo, då har man fått lite högre skatt då. Men där har ju då den borgerliga regeringen låtit det gamla socialdemokratiska beslutet om en indexförändring av skatteskalan ligga kvar. Mm. Och det är det traditionella som vi har gjort i Sverige, att man ska inte, eftersom vi har procentuella skatter så höjs ju de om krontalet är högre på inkomsten. Och då har man sagt att vi justerar det så att inte det blir en skattehöjning bara på grund av inflationen. Och det tycker jag är rimligt att man håller fast vid och inte gör sånt här som Socialdemokraterna hittar på då för att finansiera sina löften. Sen har vi ju den näst största besparingen är då att man avvisar då sänkningen av energiskatten på bensin och diesel. Jaså, och de har ju pratat väldigt mycket om att ja, men regeringen inte har sänkt så mycket, men de har själva inte velat svara på frågan om de skulle ha sänkt det. Nej. Men nu visar det att... Det visar att med Socialdemokraterna så skulle bensin- och dieselpriset vid pump öka med 1 krona och 14 öre jämfört med den borgerliga budgeten, så blir det så. För de lägger tillbaks då de pengarna som regeringen ändå har lagt på att sänka de här energiskatterna. Så lägger sossarna tillbaks det. Så att de som är besvikna på att det inte kommer större skattesänkningar på bränsle omedelbart efter valet. Det kommer ju flera budgetar under den här mandatperioden. Men de som är besvikna, de har att tänka på att med sossarna så skulle det bli en höjning med över 1 krona. Det är alltid så för väljare. Man måste välja. Man kan inte bestämma själv utan man måste välja ett parti eller ett regeringsalternativ. Och här är det då det som regerar nu, de sänker även om det är lite. Den andra sidan höjer. Mm. Men nu är vi väl på spåret kring bränslepriser. Centerpartiet har i sin budget, skuggbudget, föreslagit att sänka bränslepriser med 3 kronor vid pumpen men endast på landsbygden. Hur ska det här finansieras? Ja, nej, men det är en intressant lösning och jag känner igen det från, det var 20-30 år sedan så diskuterade man regional differentiering av bränslepriserna. Alltså just att sänka i mer glesbefolkade delar av landet eftersom de där har större behov av bil. Och teoretiskt låter det ju bra, men praktiskt visar det sig vara väldigt krångligt för att det gör ju det, var ska gränsen gå? Mm. Och vi tittar ju i Centerns budget, vi hittar inte exakt var ska gränsen gå mellan det som är landsbygd och det som är tätort.
Var går den gränsen? Vilka mackar hamnar på den ena sidan och vilka mackar hamnar på den andra sidan? Och så är det ju precis som det är med, vi vet ju hur det är när man svenskar reser utomlands, att man köper hem lite sprit och vin och öl därför att skatten är lägre utomlands. Man får en sån effekt, folk kommer att köra sin bil över den här gränsen för att tanka där det är billigare och kanske tanka upp på dunkar och så vidare. Mm. Och det är inte särskilt säkert att vi i trafiken, om vi får väldigt många som kör runt med bensindunkar i sina bilar. Va? Mm. Så det har mängder med negativa effekter att försöka differentiera sådana här skatter i olika geografiska områden. Mm. Så det är ju en desperat lösning för att man kan ju se det här centerförslaget efter valet som en kontring då mot Sverigedemokraternas löften före valet. Men det skapar ju väldiga gränsdragningsproblem. Precis, och själva dragningen, administrationen för det kanske skulle också öka kostnaderna och då kanske blir det inte 3 kronor vid pumpen om budgeten skulle gå igenom. Exakt, det har helt rätt i det. Alltså, ju mer man krånglar till olika system inom statsförvaltningen, ju fler personer måste ägna sig åt att sitta och hantera det här. Och då får du mängder med lönekostnader för att utreda vad som är vad. Va? Så av den anledningen är det ju också en dum idé, helt enkelt. Mm. Men vad drar Center ner på? Ja, sen så avskaffar de då skattereduktionen för medlemsavgift i A-kassan. Då. Mm. Så det betyder att det blir dyrare att vara med i A-kassan. Och man säger också nej till det som Sverigedemokraterna då har fått igenom. Det vill säga att A-kassan ska ligga kvar på den högre nivå som gällde under pandemin. Mm. Det har ju Moderaterna fått ge efter. De ville ju också sänka där, men de fick ge efter. Sverigedemokraterna ser nu till att A-kassan ligger på den här högre nivån. Det vill Centerpartiet plocka bort och det är en av deras största poster i deras budget. Ja, då betyder det alltså att de vill minska säkerheten kring om man skulle förlora sitt jobb, vilket kan vara ju problematiskt. Och skulle Socialdemokraterna kanske behöva samarbeta idag med Centerpartiet så... Ja, budgeten går inte riktigt ihop där. Exakt, för sossarna vill ju heller inte ta bort den här höjningen. Så att den breda mitten är återigen, visar sig den bara består av de 5% som utgörs av Centerpartiet. Och det är ju inte så brett om man säger så. Nej. Så för att sammanfatta så har alltså barnbidraget skulle ha höjts bara 3 månader. Men nu kommer det inte gå igenom eftersom det är regeringens budget som gäller. Och Centerpartiet skulle vilja sänka bränslepriser med 3 kronor, men det är lite svårt med gränsdragningen där. Tack för att du kom hit. Och tack för att ni tittat på Riks.